God morgon, god morgon. Vi ligger uppankrade utanför La Spezia. Vi har skickat lite förfrågningar om olika hamnar men inte fått något svar än. Eller fått två nekande svar rättare sagt. Nu börjar det ta lite slut i våra förråd, men idag ska jag försöka göra någon slags smörgåstårta på de sakerna vi har ombord. I mina förråd här så hittade jag dels smörgåstårtebröd kan man säga, va? Där. Jag har ett par gurkor. Jag har lite oliver. Jag har lite tomat och lite lökskivor. Jag har en hemmagjord pesto med valnötter. Jag har crème fraîche. Jag har parmesanost. Det är ju trevligt alltså. Sen har jag någonting som ser ut som, ja, kattmat. Men det är faktiskt pulpåk i konserv. Ja, och sen har jag och min make slagit en majonnäs. Jag har någon slags idé att fläskfilé är gott ihop med pesto. Och pesto är gott ihop med soltorkade tomater. Soltorkade tomater är trevligt ihop med parmesan. Fläskfilé är också jäkligt gott ihop med äpple. Men hur äpple går ihop med pesto och parmesan? Ja, det är det som är frågan. Vi undersöker. Vi börjar med att blanda crème fraîche och majonnäs. Och så slänger vi in lite pesto i här, så får vi se. Vi förstärker med lite parmesanost. Detta ser för jävla äckligt ut alltså. Nu har jag tillsatt pulpåk. Konserverad pulpåk. Men jag lovar, det smakar faktiskt bättre än det ser ut. Då förstärker vi det hela med lite hackad soltorkade tomater. Och så ser vi vad som händer nu då. Vi hackar lite, ja, vad är det, svarta, för att de är bruna oliver i. För sältans skull. Alltså det ser inte gott ut. Det gör det inte. Detta är inte gott alltså. Nej, det var ingen hit. Vi ska inte använda pulpåk i konserven. Ät inte det. Det är inte gott. Vi gör ett nytt försök. Nej, allting blir inte gott. Det ska gudarna veta. Jag kommer göra ett nytt försök alltså. Den slagna majonnäsen med lite crème fraîche. Nu ska vi verkligen fundera vad vi ska ha i den här. Fortfarande pesto. Och vi har parmesan och vi har oliver. Majo, crème fraîche och pesto. Mm, det är fortfarande gott. Det här smakar gott. 14 kronor ektort. Jag fick en hel hög för 50 spänn. Nu har jag adderat soltorkade tomater. Skuren i små skivor. Bitar. Gott alltså. Vi kräver något crunch här i. Och ihop med. Jag tror att det skulle kunna funka som crunch. Kan du känna det här? Vad behöver du här? Nej, sluta för fan. Det här brödet här. I olika våningar. Jag tror det är 5 stycken. Det gäller också fan att passa på att laga mat nu så länge det inte blåser alltså. För det ska börja blåsa sen igen. Efter lunch här, va? Mm. Så. Jag gör någonting som jag aldrig gjort förut. Vi har nästan ingenting att garnera den här smörgåstårtan med. Så såg jag en ganska smart grej på Mästerkocken i sist gång vi såg där. Då gjorde man ett flätad gurklock. Otroligt mycket kärnor i det här alltså. Det är mycket vatten då. Det är väldigt mycket vatten. Så det blir en renne, tror jag.
Jag vet inte. Jag tänker, ja, jag vet inte fasen jag. Kanske kan bruka till kärn. Ja, men då blir det inte mycket kvar, vet du. Hur tänker du då att du ska ha gurkskiva kvar? Som matros så är detta nästan som att splice det här, verkar. Absolut. Det här gör jag varje dag. Gör det nästan varje dag? Ja. Herregud. Det här är ju ren barnleken. Något. Herregud, så. Den får vi ta bort så. Är det inte kameraman eller? Gurkbiten där. Varsågod. Garnering? Nej, lite garnering, ja. Ja, jag ska se, bröd och tårta plöjer och smakar gott. Den blev fin. Den blev väl ganska snygg. Ja. Jag tyckte nog att den blev ganska fin. Jag får smaka skit.